Ja, det var nog bra, tror jag. Nu, Kristoffer, hur skulle du beskriva Erika och Erikas gärning? Alltså jag tycker det är fantastiskt så att när man får se fortsättningen också i den här serien nu, att lyckas med vad man får säga konststycket att förvandla ett ämne som man väl kan, man skulle väl kunna uppfatta byggnadsår som lite mossigt och lite torrt. Nej. Och lite grått sådär. Ja, men att lyckas liksom göra det tillgängligt och popularisera det utan att göra avkall på sin liksom trofasthet gentemot sina egna ideal. Det tycker jag du lyckas med på ett fantastiskt sätt, Erika. Och jag tror att, precis som Tilde var inne på tidigare, att man känner när man ser dig, och när man, nu har inte jag läst din bok än, men jag tänker att dina läsare också kommer upptäcka det, att det här genuina engagemanget, det är det primära, det centrala. Det är inte att du fuktar i fingret, bara, vad ska jag syssla med, vad kan jag få en framgångsrik karriär inom tv eller så, utan att det fundamentet och basen är din passion och ditt engagemang. Det är liksom på TV. Riktigt. Ja, och det märker vi som tittar, och det ska du ha, och precis som du säger, ett sånt viktigt, viktigt angeläget ämne i vår tid med slit och släng och miljö och förstörelse och tömma jordens resurser, att visa att vårdandet av det befintliga också är värdefullt, men också lite, jag ska inte säga sexigt nu, det låter väldigt, men häftigt, att det är inte bara torrt och grått, utan jag tycker det är en kulturgärning som du gör på allra, allra bästa sätt. Det känns som jag har vunnit något pris här. Man är inte glad till Kristoffer Regans eget pris. Kristoffer, vi får tacka dig där, men en sak ska du ta med dig från detta, och det är att du är banne med en ordkonstnär. Det kan man ju inte säga någonting annat. Ja, helt otroligt. Ordbajsare var någon som sa vid något tillfälle. Nej, inte ordbajsare, ordkonstnär. Hej då, Kristoffer. Lycka nu, Erika. Hej.